Då ska jag lösa ekvationen exakt och mitt värde. E upphöjt till minus 0,5X är lika med 0,45. Det jag får göra är att ta naturliga logaritmer på båda sidor. Så Minus 0,5X är lika med LN 0,45. Sen dividerar jag med minus 0,5 på båda sidor. Så. Så får jag att x är lika med minus ln 0,45 delat med 0,5 på det där sättet. Och Det här då. Det är mitt exakta svar. Och Mitt närmevärde, det får man slå det här på miniräknaren. Minus. LN 0,45 delat med 0,5. Och om vi tar då tre decimalers noggrannhet så får jag det här till 1,597. Där har jag mitt närmvärde.